pappersbitar. Och när vi släpper dem så kommer de inte riktigt falla på exakt samma sätt. För att luftmotståndet är ganska stort. De kommer vingla och segla lite. Vi ska illustrera hur det går här. Ska släppa dem samtidigt här. Ser vi att de faller ganska konstigt. Och det beror på luftmotståndet här. Man tänker ju väldigt lätt att det är så att tyngre objekt faller med en annorlunda hastighet än objekt som inte väger lika mycket. Men så är det inte, utan det beror på luftmotståndet. För tyngdaccelerationen är nämligen konstant här vi är nu. Och tyngdaccelerationen varierar väldigt, väldigt lite med den här korta höjden vi faller. Egentligen så är det ju, går vi väldigt, väldigt långt bort från jorden. Långt ut i rymden så blir tyngdaccelerationen från jorden mycket lägre. Men det är en annan femma. Nu tänkte jag illustrera hur det blir när vi blöter ner den här pappersbiten. Eller när vi klickar ihop den räcker faktiskt. Så här. För nu kommer jag ändra luftmotståndet på den. Så har vi en liten boll här. Och så släpper vi dem. Kommer vi se att den här bollen kommer träffa marken före. Så. För den svänger av. Om vi tar ett annat objekt här. Tar ett sudd. Ett sudd väger ju betydligt mycket mer än den här pappersbiten gör. Så att vi tar och släpper dem samtidigt här. Och de landar samtidigt.